Na ja, rutt han. Han går, han går. Ja. Vad är det då? Det är inne här. Nej, det är inte det. Det är inne i den. Jag tänker att det är halva. Så jag har inte kvar det. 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 Tung cái tay bị chậm, lăn ngã lăn lút chưa đấy à? Những thay là thay, giải pin này xong.